Marcus, beskriv dig själv som spelare. En ganska duktig på skridskorna. Rörlig med puck, vill spela pucken och sätta igång fart i anfallsspelet. Och det är väl framåt och jag vill utveckla min defensiv. Det är väl det som jag vill jobba med. Så att, Du är långt hemifrån. Hur går det med skånskan? Förstår du allt? nah, det är väl upp och ner skulle jag vilja säga. Men vi får väl se. Det kommer. Har du lärt dig några skånska uttryck? Ja, inget bra ord tror jag. Du har spelat hockey i Ryssland. Hur var den upplevelsen? Väldigt lärorik för mig personligt, även som hockeyspelare. Men någonting jag kan titta tillbaka på och vara väldigt nöjd med att jag har gjort. Du har kommit bra in i laget och spelar en del powerplay och sånt. Hur känns spelet i Malmö Redhawks? Det känns bra. Vi har vunnit mycket matcher på slutet. Jag tycker att vi spelar bra. Vi kan mycket bättre också, men jag tycker att vi är på gång och det är kul att få vara delaktig i Malmö Redhawks.